Efter bortaförlust senast var det taggat Djurgården som tog emot Västerås hemma på Stockholms stadion. Första farligheten, Fredrik Dahlström i 50 minuten. Anders Sjö slår undan till resultatlös hörna. Tre minuter senare, Djurgården fortsätter anfalla. Lukas Nilsson med nick som tar i stolpen. Fram till 15 minuter in i matchen har Djurgårdsklacken protesterat mot FIFAs ståplatsförbud. I dimmorna kommer Västerås första farligt. Martin Andersson klackar men över. Västerås spelmotor Einar Bräckan är avstängd och det är en bidragande orsak till att Djurgården fortsätter dominera i andra halvlek. Skott Mikael Borgqvist. Men Djurgården gör inget av efterföljande dubbelhörna. Istället kommer det här anfallet i 50-50 minuten. Stefan Alvén till Marcus Karlsson. Och det står 1-0 till Djurgården. Efter målet arbetar Västerås sig sakta tillbaka in i matchen. Anders Nilsson till Martin Andersson. Västerås pressar allt mer. Djurgården kontrar. Och så fortsätter matchen. Jonny Rödlund till Patrik Larsson. Men problemet är att skotten på mål är för få. Desto fler är det från Djurgården. Fredrik Dahlström. Fem omgångar återstår och efter den här segern är Djurgården 6 poäng för tvåan Umeå och 7 poäng för trean Västerås.